Vi är i Jönköping och vi ska testa burgare. Häng med! Det läcker sås både ur bottenhålet och topphålet. Jag är inte lika såld som dig. Men jag är lite skeptisk på om jag kan öppna min käft så här mycket. Ja. Käka en burgare, sen går vi till en annan burgare och sen efter det äter vi en annan burgare. Titta på oss! Jönköping, we are inside you! Okej. Där satt den! Ja, precis, där satt den jävligt bra. Ja, förlåt. Då har vi åkt hela vägen till Jönköping och vi ska testa lite burgare. Det är ju, inte lite, ganska många burgare faktiskt. 9 stycken ish. Beroende på om alla har sina Google och hemsidor uppdaterade. Vilket de inte har vi redan sett. Vi har ju varit här flera gånger innan, men vi har aldrig tagit ett helhetsgrepp. Nej. Vi har tagit 1-2 burgare om året, men nu ska vi testa alla, eller typ alla, som vi får tips om. Men allt som ni har skickat in till oss och sagt, varför har ni inte varit här? Varför har ni inte uppdaterat den här recensionen? Nu är vi här, nu ska vi göra vårt jobb. Så nu är vi här, ska äta en massa burgare. Häng med nu, för det här blir jävligt kul och gott förhoppningsvis. Ja, nu kör vi. Vi sitter på Johans Burger and Bistro och vi har fått många tips om det här stället. Ja, och det ser ganska lovande ut. Det är en jättestor lokal, fräscht nytt. Och kolla in burgarna. Klassiska med, men generöst med sesamtäcket, men framförallt att det är klassiska burgare. Så den här till exempel, den har bara liksom en burgardressing, silverlök, bacon, ost, that's it. Och den här är typ samma utan bacon. Men, spännande grejer. Ja, för oss är det spännande. Ja, men absolut. Det är ju det här man blir liksom taggad av. Så man... För då litar man på sina ingredienser. Liksom. Precis. Ja, jag tar en tugga nu och försöker stoppa mig. Den ska ha sås på skägget. Jag vill ta en tugga till. Ja, det vill du också. Får det sämre om ni fortsätter så här? Vad svår den här var att placera faktiskt. Den är god, det är goda smaker. Jag gillar brödet. Det är mjukt, det är rostat. Jag gillar sesamfröna, det är alltid roligt liksom. Och det tänkte över liksom. Nej. Men som ni ser, det är väldigt mycket sesamfrön. Det största problemet här, det är lite texturproblem tycker jag. Det är liksom baconet skulle steks på lite mer. Silverlöken är en schysst krisp, det är inga lustigheter. Men köttet är inte så mört som jag skulle vilja. Ja, men återigen, det är så pass enkelt och det är ganska snygga köttpuckar och sånt där. Men liksom burgaren smakar inte riktigt som den ser ut. Precis som Linus sa, det är inte jättemycket smaker. Köttet är tyvärr för hårt stekt för sitt eget bästa. Så att det är liksom en sån här pass enkel och försiktig burgare. Då ska ju alla delar vara över. Ja, men verkligen, jag skulle verkligen sett en lite mer rejäl kryddning framförallt på köttet. För det är gott i sin grund. Jag känner att det är hög kvalitet, allt sånt. Ett steg på att hålla med. Ja. Men om man skulle salta och peppra lite mer så skulle det verkligen höjt. För som du säger, det är ju det problemet med så enkla burgare. Du måste ju verkligen ingredienserna sitta till 100%. Exakt. Annars faller det lite platt. Precis. Parmesandressingen var jättegod. Bra pommes också. Jag ska säga en schysst burgare. Det är det ju. Det är bara att man kan... Det är enkelt att se förbättringspotentialen. Har vi några avslutande ord? Alltså det är ju bra. Det är ju inte så. Nu sitter vi och hakar upp oss och berättar liksom de här detaljerna tyckte inte var så bra. Det är en god burgare. Det var riktigt goda pommes. Det var goda dippsåser. Och vi förstår varför folk gillar det här stället. Ja, mycket förbättringspotential på ett bra, och enkla grejer. Men vi ska äta upp i vanlig ordning och sen ska vi vidare och käka mer burgare. Let's go.
Kuka. Då är vi på Burger Space. Vi är i rymden och det är därför vi står och håller i 2 planeter. Nej, men ni kära tittare och följare, ni tycker ju om att tipsa oss om vad man kallar det för, de dolda pärlorna. Ja. Så med jämna mellanrum så hamnar vi på gatukök, men gatukök med väldigt egen stil. Ja. Och det här är ett gatukök med väldigt egen stil. Fullt med grejer på menyn. Vi hittade dock lite, det här var en ganska klassisk cheeseburgare. Ja, jag har ju en bacon och lite spicy med jalapeno och chili mayo. 240 gram är standard. 240 gram kött. Så vi beställde inte dubbelt den här gången som vi brukar. Nej, det ingick liksom. Men jag är lite skeptisk på om jag kan öppna min käft så här mycket. Ja. Jag kan ju prata mycket, jag kan ju, men ja, det är ju... Kan ju säga att början är ju liksom döpt efter planeter också. De ser ju ut som planeter. Ja, alltså det är ju en liten klopp här. Ja, så att, de hade till och med någon burgare som heter SpaceX, så att det är all in. Det är mycket rymdgubbar och grejer överallt där inne. Och, ja, men ska vi hugga in? Vi hugger in. Skål. Vad är det som smakar? Jag ogillar att använda ordet faktiskt. Men det här smakade faktiskt som en klassisk cheeseburgare. Rödlök som är aningen tjockare så att det är en tydlig löksmak på det. Det är typ smörgåsgurka, vilket kanske inte är perfekta liksom. Det är tydligt med ketchup ovanpå. Ganska mycket ost. Det var senap, ett rejält lager. Jag tänkte att se det så här groteskt ut, speciellt med det här jättestora brödet, så kommer det liksom smakerna vara helt off. Ja. Men de har lyckats göra den här så att det smakar ändå tydligt av det man vill att det ska smaka i en cheeseburgare. Jag säger inte att det är en bra cheeseburgare, men smakmässigt så är jag imponerad. Du kommer ju, när du smakar den här, då kommer den där inte smaka någonting alls. För att det smakar som om jag har slickat i cayenne-burken liksom. Det är det enda jag känner. Det smakar bara cayenne i munnen. Jaha. Och det är väl inte en chili? Eller? Cayennepeppar är ju... Det är väl en peppar? Peppar tror jag, precis. Sen vad gör den i en chili mayo? Jag exakt, men... Nu är jag uppvuxen i största delen på 80-talet. Cayennepeppar var ju det man hade hemma. Skulle du göra någonting som var med chili någonting så hade du cayennepeppar i det. Så att jag kan tänka mig att jag kanske får lite nostalgi av det. Men intressant, men ändå. Ja. Det är mycket cayennepeppar i såsen alltså. Jag tog en tugga där det inte var lika mycket sås och där var det lite bättre. Där kunde jag ändå känna lite smak av köttet, lite smak av baconen och sådär. Men den är ganska mjuk ändå. Eller liksom det är liksom hårt på fel sätt, eller textur på fel sätt. Det är brödet som ger mest textur tycker jag. Brödet märks väldigt mycket. Speciellt hälen på brödet är brödigt. Köttet är ju inte saftigt. Det är lite grann det här som jag pratade om förut ibland, att det blir lite grynigt, vilket man inte vill att ett kött ska vara. Det är inte riktigt en textur som är tilltalande. Men jag vill säga samma sak igen. Jag är imponerad över hur tydliga smaker det var på det här. Att det smakar verkligen ketchup, senap, majonnäs, rödlök, gurka, ost, kött. Allting smakar i den här. Så vi byter så får vi se vad jag säger sen. Du får se om du får mycket eller lite sås helt enkelt. Men det första, se om jag känner något här också. Jag började ju med att... jag var ju tvungen att smaka såsen först. Den var jävligt stark. Jag sa ju det! Ja, men det bara så här, jag kände, det var mer en peak till mig själv. Och bara så här, såsen är jättestark, man känner inget annat. Då började jag med att smaka såsen sen. Jag kände någonting sen. Men det är nog såsen som spökar. Det är svensk senap på den här också. Nej men alltså det finns ju vissa element som ändå visar att de har en passion. Det finns någon kunskap. Ja. Men där tar det slut för mig. Ja, sen att de är så här groteskt stora, det gör ju också att man känner... Jag fattar som en lokalbo att man liksom kan känna att varför ska jag betala si och så mycket nere i stan för en liten jävla whatever, när jag kan få det här för samma pengar eller billigare. Ja, det är ju mycket mat. Det är mycket mat. Så vi förstår varför vissa av er har tipsat om det här. Ja, men absolut. Jag tror inte det här är någonting jag kommer komma tillbaka till. Nej. Och crava efteråt. Jag tänkte säga ungefär samma sak. Men jag känner mig ganska nöjd här. Jag tror Linus är pepp på att smaka. Ja.
Linus måste äta upp de här innan vi går vidare och vi har många burgare kvar att käka, så lycka till Linus och så ser vi er andra på nästa ställe. Vi är på Bada Bing och det är ju faktiskt inte första gången vi är här. Vi har varit här flera gånger innan. Jag var ju här, I don't know, länge sedan. 5 år sedan, 6 år sedan. Men jag var här förra året faktiskt. Med Toby när vi var på väg ner till Göteborg, så stannade vi här och åt lunch. Så det var ju senast. Ja, och då var du inte helt nöjd. Nej, det var lite torrt. Brödet var lite... Det var lite detaljer som vi inte var nöjda med då. Men det ser redan mycket mer lovande ut, tycker jag. Ja, och jag vill bara visa, den ser ju verkligen inte torr ut just nu, de här burgarna. Jag har bagan. Det är med Philadelphia-ost, aprikosmarmelad. Var det så? Ja. Ja, det var så långt ord så jag vet inte. Sidfläsk och deras burgardressing. Ja. Och jag kommer inte ihåg vad min hette. Nej, servitören. Så det är ju det mest klassiska cheeseburgaren med ketchup, senap, hamburgardressing kanske och lök. Och vi har dubblat dem, som alltid. Ja. Men här var ju inte en dubbel. En vanlig puck var 150, men en dubbel var bara 240. Så att det är lite mer rimlig storlek. En 300 gram har ju risk att bli för stort. Så verkligen. Men ja, jag är lite sugen på att hugga in. Ska vi göra det? Jag är redo. Ja, det gör vi det. Det känns som det kan gå helt åt skogen. Ja, vi har ju servetter i alla fall. Ja, vi behöver servetter. Skål. Det var ju inte torrt den här gången. Köttet är jättemört. Det känns som att jag har sagt det hela tiden. Men jag har lite problem med brödet. Det svampar inte tillbaka, det är lite blött och där jag har hållit ser man ser nästan liksom mina fingeravtryck i brödet. Nej, men jag kan hålla med. Brödet håller den tillbaka lite. Det är lite stumt liksom. Och köttet där, även om det är mört, är ganska fast. Så man liksom trycker in och allting skjuts åt sidorna. För den formas inte tillräckligt bra, brödet, efter greppet. Nej. Men fan, smaken var schyssta på den här början. Nästan lite svår att äta för den är så himla stor. Men det är ju mitt egna fel liksom. Och valde en dubbel. Ja, jag tror här att en enkel också kan funka med det här brödet. Men det är nästan att jag vill ha någonting ännu mer mitt emellan de två storlekarna. Typ 200 gram. Det hade kanske varit... Den blir lite hög nu, den är svår att äta med händerna. Jag skulle vilja ha, nu pratar vi mycket bröd, men lite bättre rostning känner jag direkt. För den liksom sugs upp allting på ett litet så här. Jag tror det är nästan i princip helt orostat. Så att det är liksom, det är mycket sås i. Där. Ja, jag bara... Alltså, ni såg hur min burgare såg ut. Det var ju fullt med grejer. Ser det bra ut nu? Ja. Bra. Men alltså i övrigt gillar ju liksom smakerna på min. Såserna, det är lite hetta i burgardressingen utan att det blir som att äta råa kryddor. Kan vi byta direkt här bara så? Jag är ju lite peppad på Philadelphia ostaprikosmarmeladen. Jäklar. Du har inte tagit en tugga i ditt toppbröd. Jo, det har jag faktiskt. Där. Jag fick inte upp käften tillräckligt. Vi kanske sa att det är väldigt försiktiga smaker här också. Ja. Köttet är gott, men det skulle må bra av lite mer krydda. Ja. Både salt och peppar. Men mörigheten är ganska nice. Schysst stekyta också. Köttet kommer fram mycket mer på den här än min burgare. Alltså, din smakar ju väldigt mycket. Det är mycket färskost, det är mycket aprikosen, ger mycket sötma. Jag får inte riktigt fläsket även om jag har tagit en tugga av det. Så det är lite synd att det andra kan ta över. Då skulle man ju kanske behöva ett mer rökigt bacon till exempel för att kunna få fram mer baconsmak. Jag känner att vi får jobba mycket med inklippsbilder här för jag bara slafsar igenom allting.
Vad har du sagt? Det är inget bra ställe att ta liksom, sin första dejt på. Nej. Har du sagt någon gång? Jag känner lite så här nu. Schyssta pommes, jag hade gärna velat haft lite mer salt, men jag är lite saltberoende också. Så att det... Verkligen, men det kan man ju fixa själv ganska enkelt. Men krispet är riktigt nice. Ja, de här är riktigt friterade. Riktigt bra pommes. Det är så här ASMR. Jag kan nog säga det är mina favoritpommes hittills i den här resan. Jag gillar den. Och jag måste bara säga, jävligt schysst ställe liksom. Det känns lite så här, vad ska man säga? Lite flipping style, lite vad heter det? Burgers and Bangers i Norrköping. Nästa kanske lite som en modern The Barn i Göteborg. Nu bara skjuter jag ut namn här. Men för er som känner er hemma på de ställena så förstår ni direkt vad vi menar. Nej men överlag, alltså jag kommer bara ihåg, jag är från Småland. Inte i Jönköping, en bit härifrån. Men jag kommer ihåg att folk snackade om den här början typ för 28 år sedan. Det liksom folk vallfärdades hit. Då var det den bästa i Småland. Nu känner jag, nu kanske de inte är bäst i Småland, men det är fortfarande en välgjord burgare och de gör sin grej. Men också att tiden kanske har gått ifrån dem lite så. Men schysst burgare som sagt. Ja. Jag kommer gärna hit igen. Ska vi säga så? Ja. Så ses vi vid nästa burgare. Första dagen lider mot sitt slut. Vi är på Vox Hotel som vi får tips om. Det är en burgare med, nu ska vi se, det är syrad lök, karamelliserad lök och sen är det pickles, stora pickles och sen var det också en ostkräm va? Var det? Ja, det kan du just. Jag tittar inte så noga, men vi så det är en ganska simpel burgare. Ser schysst ut, bra stekyta och allt sånt där. Det ser lite smashat, det ser lite schysst stekyta. Det var inte den här, vad ska man säga, en hotellburgare höll på att se lite elakt, men den kan ju kännas lite sådär. Inte den här klassiska bistro-känslan. Nej, liksom. Precis, och den kan kännas lite så här halvfake, men den här kändes ändå som att den var gjord. Bra, jag överraskar hur bra den ser ut. Så jag tänker vi tar ett bett nu. Och medan Linus tar första bettet så kan jag säga topplocket iskallt. Helt iskallt. Det är inget bra tecken. Nej, lite svalt där. Det är. Den här var trevlig för den hade rejäla smaker. För vi har snackat hela dagen om att den här var lite försiktig. Den är ju inte försiktig. Den är också jättesalt. Jag fick ganska tjocka utstickande skivor av vad jag tror är saltgurka. Det är det. Det är mycket mer salt än syrlig. Precis. Min första tugga det var så här, oj vad salt allting var. Men någonting jag tycker är förvånansvärt nice är hur mycket de har rostat brödet. Brödet. Det är jätterostat. Alltså det blir nästan lite så här, du vet, brända pizzakanter eller någonting. Och det höjer. Det är den bittra smaken höjer lite mot den söta karamelliserade löken och så. Det var ganska trevligt touch. Precis. Och det är ju lustigt att det är lite svalt ovanpå, men det var lite svalt. Mitt var verkligen inte lite smalt. Nej. Mitt var iskallt. Mitt var det här lite var som en isbit. Men med det sagt så är det ju liksom... Jag känna på det. Ja. Ja. Och nu har jag ändå hållit i en stund, så nu är det ju varmare än vad det var när jag lyfte upp det. Marcus har jättevarma händer. Men nu ska vi inte prata om mina varma händer. Utan det jag skulle säga var just att jag gillar, på samma sätt så är köttet, det har en väldigt tydlig, nästan gränsen till knaprig yta. Men köttet är saftigt. Så att de har ju inte stekt sönder köttet med det här liksom. Utan det är ändå... Det blir väldigt många så här krispiga texturer och som du säger väldigt tydliga smaker i det. Verkligen. Jag gillar den här. Jag är inte lika såld som dig. Det är jag inte. Jag kan hålla med om grundprincipen om att det var ett gott kött. Det var liksom, men det var vissa grejer som känns som det var bättre än väntat. Jag ska inte säga att min var fruktansvärt dålig, men de var så pass olika att vi börjar prata om att det måste kanske påverka ändå betyget. Ja, jag tycker det är rättvist liksom. Så är det, men ja. Så att det blev någon slags rekommendationen står väl kvar från din sida, så att får du bra burgare här så blir det en bra burgare. Ja, men det är en flagga för ojämn kvalitet. Ja, så är det. Typ så. Jag tror vi är nöjda så. Men med det sagt så kommer vi checka mer burgare imorgon. Jajamensan. Och det ser vi fram emot. Jajamensan. Vi vill bara sova lite. Ja, vi vill bara sova lite.
Yes. Vi ses snart. Dag 2 i Jönköping. Vi är på Rob's Burger and Steak. Vi var här för ett par år sedan. Gillade deras burgare. Men nu är vi back tillsammans som ett team. Får testa 2 olika också. Ja. Jag och ladan. Det är bacon, burgardressing, steklök har jag för mig, sallad, tomat och rålök. Nej, kanske inte var steklök på det här. Skitsamma. Det är en klassisk burgare. Ja. Och du har jägaren, va? Jägaren, så att det är steklök, jag ser lite rödlök, pickles. Jag kommer inte ihåg vad det var för sås. Var det någon spicy sås? Jag tror det var en burgardressing. Bara burgardressing. Ja. Jag kollade inte på menyn, jag bara beställde. Peppar. Och typ det här stället alla säger bäst i Jönköping. Ja. Om man ska se på tipsen vi har fått liksom. I och med att vi är här på lunchen så är min burgare en 150 grammare. Men annars på menyn är ju den en 2x100. Så att vi... Just det. Vi ser om den är anpassad. Ja. Let's dig in. Mastigt bröd alltså. Skål. Det första som slår mig är den här klassiska burgardressingen. Ja. Väldigt söt, klassisk, helt okej, men väldigt klassisk. Ja, jag känner att det är för stort bröd för mängden kött. Även alltså den här 150 gramman känns pytteliten. Jag hade velat ha dubbel eller trippel bara för att liksom få proportionerna bättre. Ratchen är lite off, jag håller med dig. Och det är ju oftast det problemet när man har olika köttmängder. Så ändra beroende på lunch och middag och så. Det blir inte anpassat helt 100 till något av dem. Ganska bra bröd, men det är lite brödigt bara för det anpassas för större mängd kött liksom. Fräscha grönsaker och så. Bra krisp i salladen, löken. Jag undrar vad min sås skulle vara, för det smakar lite oliver. Och det ska det nog inte göra. Så tapenade liksom, eller vad heter det? Ja, men tapenade, alltså jag bara tycker att det smakar oliv. Jag vet inte. Ska vi byta lite snabbt och se om det... Jag känner ingen oliv, men... Ja, eller är det någonting annat liksom som... Är det en stekta lök? Eller håller jag bara på att få en stroke? Man kan bli lite färgad, men jag känner ju när du säger det liksom. Jag tror det är samma sås. Jag tror det är bara kombo i så fall. Ja, det är någonting, kanske som sagt med den stekta löken. Känner du av den där? Samma sak? Eller samma? Nej. För den kan lite vara en liten hint, så i så fall är det såsen liksom. Men alltså, det är en helt okej burgare. Jag skulle inte vara missnöjd med att komma och äta den här på lunchen. Ja, jag gillar den. Men jag vet inte om jag skulle säga att den är bäst i Jönköping. Det är Nej. där jag är lite... Det beror lite på hur dagen går idag helt enkelt. Håller med. Men schysst burgare, absolut värda ett besök. Och jag tycker det är en bra burgare. Just det. Ska vi bara säga någonting om pommesen också? För du har käkat lite innan kameran börjar rulla. Det är så crispy. Tillfredsställande ska jag säga. Det här är bra pommes. Det här är sådana som jag äter upp även om jag är proppmätt. Ja. Men det är så här vi börjar dagen. Ja, bra Ska frukost. vi käka en burgare, sen går vi äter en annan burgare och sen efter det äter vi en annan burgare. Sen kör vi så en stund. Låter som en bra dag för oss. Vi är på Brooklyn Burger. Jajamensan. Och precis som på Rob's så har vi varit här flera gånger. Ja. Men aldrig i Jönköping. Vi har varit i Huskvarna, som är typ Jönköping, men ändå. Och Nässjö. Men nu är vi i Jönköping-enheten. Du testade dem ganska för länge sedan. Ja, 2018 första gången. Ja. Och sen så testade de för en andra gång för ett år sedan. Där då. Just det. Så det är ganska nyligen, men jag är nyfiken på att testa den mer. Ja. Och var du, Marcus, där? Det här är ju lite roligt. Jag är den i gänget som älskar, eller jag är lite uppvuxen med Big Macs. Så jag kan fortfarande köpa Big Macs. Så att när jag såg att de har månadsburgare som är en Big Mac. Hallå. Hallå eller? Och jag tog Mayo Man som jag testade för ett år sedan.
Klassisk cheeseburgare med allt vad det innebär. Ser lite kladdigare ut den här gången. Jag är faktiskt redo att bara hugga in. Jag måste ta bort pinnen här. Annars så händer det en olycka. De hade ingen pinne i förra gången, så jag vet inte vad som har hänt. Men... Nej, lite orosväckande, men vi hoppas att det är... Skål! Börjar med det uppenbara för min burgare. Den smakar faktiskt som en ganska lyxig Big Mac. Såsen är inte perfekt, men den är väldigt nära. Bra balanserad, fräsch sallad. Det var faktiskt gott. Jag gillade inte riktigt brödet. Det är lite smampigt. Min cheeseburgare, den smakar alldeles för mycket senap, tyvärr. Men annars är det ganska bra komponenter i. Det är amerikansk senap, nice. Det är bra med ketchup, jag gillar det. Rejäla smaker. Schyssta pickles också faktiskt. Även om jag inte gillar att de är längdskivade. Jag gillar när de är liksom... vad säger man? Normala, små runda. Jag vet inte om det går att se, men mina är ju lite tunnsmashade. Så de har faktiskt riktiga lazy edges på den liksom. Det är lite kul. Och det är till fördel, för min som är lite tjockare, inte så rejält smärtad. Det blir lite torrt, lite tråkigt, lite enformigt. Jag tror den där är schysstare, så jag smakar gärna en på den sen. Jag ska ta generöst och tugga till lite på. Får jag testa den här? For Science. Burger Science. Den här var mycket, mycket bättre. Det är ju inte... Wow! Nej. Men det är gott. Lite enformigt, men annars är jag med. Det är schysst. Tummen upp då. Whenever. Jag kör. Ja. Alltså, jag vet inte riktigt hur vi ska börja här. Vart är vi någonstans? Nu är vi i Huskvarna. Yes. Vi var i Tenhult. Yes. För att vi har fått tips om Ohio Burger som ska ligga bakom oss. Men det är lite dubbla meddelanden på Google och på hemsidor och så vidare. Så att vi åkte till Tenhult, för det var där vi hörde att de fanns. Men det hette Napoli Burgers and Pizza. Yes. Och vi frågade om det var Ohio Burger, men han sa nej, men de flyttade härifrån för typ 10 år sedan eller vad det nu var. Men vi tänkte att de hade färsburgare, att det inte är fryspuckar, så att vi kör. Jag har en Marcello, så kött, ost, chili, majo, lök och sallad tror jag att det var i den. Tvärtom, du har en original som är deras cheeseburgare med burgardressing. Och sen fick jag, de ser exakt likadana ut. De ser exakt likadana ut. Jag har en cheeseburgare, han har en Marcello. Jag har en Marcello som ska vara med någon chili, majo och bacon och lite grejer på. Så. Och jag har inte bacon. Nej, titta, det har jag inte. Precis. Så, men då hugger vi in, eller? Vi måste. Ja. Ledordet för de här videorna är brödet. Det är för mycket bröd. Jag har egentligen inte så mycket problem med smaken eller texturen. Det är inte det bästa brödet. Men vi har ju haft mycket sämre bröd under den här resan. Men det är alltså, jag skulle behöva 4 köttbullar till. Smakar din burgare någonting? Det skulle ju vara någon slags chili mayo. Ja. Det är ju ingen hetta, men det är en söt dressing på den. Och den känner jag faktiskt brödet. Är det illa att jag tycker liksom den smakar mer bröd och sallad än kött och ketchup? Nej. Ni behöver inte åka till Tenhult bara för den här burgaren. Bor ni i Tenhult, då kanske det här är den bästa burgaren i stan. Det är... Jag tänkte ju säga det. Jag är beredd att säga att det här är Tenhults bästa burgare. Men det är inte Jönköpings bästa burgare. Och inte heller Huskvarnas bästa burgare. Men med det sagt ska vi försöka ta oss tillbaka till Jönköping, eller? Ja, vi får väl hitchhika lite. Se om vi kan ta oss tillbaka. Annars hittar ni oss här i Huskvarna. Precis. Kul äventyr, mindre kul burgare. Nu drar vi vidare.
sitter vi på restaurang Neo. Vi är hjärtat av Jönköping. Vi har en fantastisk utsikt över Munksjön till oss. Det här är så stället som jag kan tänka mig, är det högsommar, turistsäsong så är det nog packat med folk här. Vi fick in det här som ett tips av en följare som vi träffade på stan igår. Vi frågade honom, vad är liksom, kan du ge oss någon så här dold, hemlig liten grej, en bästa burgaren i Jönköping som ingen känner till. Han sa direkt Neo. Burgaren såg på menyn ut att vara en riktigt, lite så här småtrött bistroburgare. Det är med saltgurka, det är med karamelliserad lök, det är med, vad var det för, burgardressing såklart. Men den här såg faktiskt jättesympatisk ut. Det här är halvmodern smashburgare men den ser hemgjord ut. Och det här blir personligt, men det här, den liknar de burgarna jag brukar göra hemma. Så att jag är supernervös, eller på att säga jättespänd på vad det här är för någonting. Vi hugger in. Det är bra textur på köttet. Det finns ju ingen direkt stekyt att prata om och det är ju inte så här, wow vilken köttsmak. Men det är bra kött, eller bra textur. Det är ganska salt. Jag tror att det beror på att det är en saltgurka på den här istället för en pickel. Sötman från både burgardressingen och karamelliserade löken hjälper till. Standardproblemet, precis som ni redan har listat. De flesta av er vet vad jag kommer säga redan. Allting är mjukt. På det stora hela, det är faktiskt balanserade smaker i den. Det blir som sagt både lite sötma och lite sälta. Det är mycket kött. Det känns välgjort. Det är gott. Men den här gick på 255 kronor. 215? Okej, 215 kronor gick den här på. Många ställen här runt i stan har börjat för runt 120-130. Är det här värt extra 100-lappen? Någonstans bestämmer du. Jag skulle inte säga att den här är 100 kronor bättre eller dubbelt så bra som andra ställen. Utan jag tror att du får betala lite grann för att du sitter nere vid vattnet och du sitter liksom... Det är någonting med viben. Hej, att Linus, också med Burger Dudes. Precis. Jag känner att det här är bra, men jag vet inte riktigt. Jag sitter här i sidlinjen och tittar in när du åt. Då blir man ju lite hungrig. Det är det som är grejen. Jag har sett dig titta hungrig på mig medan jag äter. Så att du måste av andra anledningar. Ja, kanske. Mums. Ja, men det är roligt att den såg lovande ut. Om jag kan säga någonting så är det mjuk på rätt sätt. Förstår vad jag menar? Ja. Så det är bra att de har rostat översidan av brödet. Annars skulle det verkligen ha blivit welcome to soft town liksom. Exakt. För salt, tyvärr. Ja. Alldeles för salt. Och fan vad man vill ha en pickle som bara bryter igenom det här. Ja. En välgjord burgare är det ju. Man sitter jättefint här vid vattnet. Trevligt ställe att hänga på. Precis. Är den 100 kronor bättre än alla andra burgare i stan? Nej. Men kan det vara värt det? Ja, varför inte? Är man på humör för att... om vädret tillåter och man är på rätt humör så är det värt det. Tegel, burgare och bass. Ja. Fått lite tips om. Och satan vilka stora burgare vi fick in. Collins Elins burgare. Måste jag nästan visa upp. Ja, alltså jag tog ju The Brick. Som har saltgurkasallad, dressing och 220 grams puckar. Och nu när du är uppe telefonen kan du ta min också. Ja, så då ska vi se fan du åt för någonting. Cheeses heter den i alla fall. Ja, så cheeses är, det står att det är en ostbomb. Det är bröd, emmentaler, picklad rödlök, gruyère, tomat, sallad, parmesan, dressing. Det är mycket och ost. mer bröd och lite kött där. Ja, mer bröd då. Bottenbrödet. Eller? Ja, och det serveras ju med en behändig pinne som håller ihop allting. Ja. Och de hade ju inte vanliga fries som hade söt pompa, så då sa vi tar lökringar istället. Så att, förväxling förnöjer. Variation förnöjer. Drar vi upp den här lilla? Ja. Oj. Det är stenhårt brödet. Det är som det här crispy bun vi tog i Madrid på Burmet. Det hette. Ja. Skitsamma. Kolla Madrid-avsnittet, men det här är
stenhårt. Vi startar ett band. Ja. Jag tänker vi hugger in. Så lycka till Celine med den. Jag blir imponerad om du klarar att få in den här i käften faktiskt. Den här är stor. Och den är enkel. Skål. Det kommer så. Om pinnhålet. Jag vill nästan... vad händer? Nej! Mitt hål! Mitt hål. Så det läcker ur såshålet. Eller pinnhålet. Alltså den här smakar ju såklart, det är nästan dumt att säga, mycket ost. Och det är gott. Men allt annat är ju liksom ganska undermåligt liksom, tyvärr. Förutom att det är sås överallt. Och det läcker sås både ur bottenhålet och topphålet. Förlåt. Ja. Vad fan? Kan jag få en till så här? Du får faktiskt en till. Tack. Så tycker jag faktiskt att min smakar gott. Det finns bra grundsmak. Det är ju många fel. Alltså, den är jättesvår att äta, den är jätteblöt. Men grunderna är verkligen där. Jag gillar såsen, jag gillar ja, men allting ändå. Vad tycker du om köttet? För jag tycker mitt är lite... Alltså det är lite kompakt. Ja, kompakt och tyvärr lite smaklöst. Men det kan ju vara också för att osten tar över så mycket på min. Så jag har svårt att... Alltså jag tycker mitt kött faktiskt är ganska gott. Kul. Nu ska jag testa den för din är lite... Trots utseende så är din lite enklare smakmässigt. Ja. Oj, fan ska man äta den här? Lycka till sig, ja. Ja. Men jag lyckades faktiskt få in hela i käften till slut. Jäklar, den är ju helt... Åh jäklar. Blir du sugen på att äta burgare nu när du ser det här? Alltså det är stenhårt. Ja, alltså brödet är ju för hårt, vilket gör att när du trycker så trycks också alla såser ut ur alla håll och kanter. Jag håller ju med, din smak är ju inte kött. Nej. Din smak är ju, det skulle kunna vara vegetariskt, det skulle kunna vara kyckling. Och det borde ju varit lite mörare, det kan jag säga om texturen. Ja. Din smakar bättre, alltså köttmässigt och sånt där. Och jag håller med, grundsmaken är bra. Men komponeringen är helt off. Tekniken är helt off. Allt sånt, stenhårt bröd, ganska torrt kött, så kompakt. Men bra kvalitet på råvarorna och så. De var goda. Jävligt goda lökringar, så krispiga. De här var jättegoda faktiskt. Ser inte ens ut som vi börjat äta på den här början. Så tyvärr så är det här bestickburgare. Ja. Jag kommer inte kunna ta upp det här med händerna. Nej. Och bottenbrödet är helt soggigt nu och allt sådär. Ja. Men ja, det är väl så. Ja. Det är så livet är. Nu kommer vi att ta upp lökringarna i alla fall. Ja, vi ska väl försöka. Marcus ska väl få släppa kameran och såsa ner sig själv. Det blir så att vi äter alltid upp början ändå, men ja. De här kommer vi absolut äta upp. Ses vi på nästa ställe. Rullar. Då är vi på det sista stället för den här resan, Idlewild, som är ett bryggeripub. Ja. Det är ett litet mikrobryggeri tror jag. Jajamensan. Som även serverar burgare och lite annat på menyn, men vi är ju här för burgarna såklart. Precis. Och det är lite roligt för det här ligger mindre än 100 meter från Tegel som vi besökte tidigare. Jag ser liksom uteserveringen där vi satt här bakom, så att ja. Du ser deras dömande blickar. Ja, precis.
Vad har vi fått in för någonting? Du har en... Jag har en triple cheese, så det är 3 skivor ost, det är majonnäs, senap, steklök och ett salladsblad. Yes. Jag har en Old Smoky. Ursäkta slicket. Jag har en Old Smoky. Det är bacon, rökigt. Det är rökt mayo, rökigt. Det är rökt cheddar, rökigt. Och karamelliserad lök och var det någonting mer på den här? Du sa bacon, eller hur? Ja, bacon sa jag. Ja, jag tror du, och sallad. Ja, och sallad. Det är sallad på den också. Den luktar till och med rök. Alltså när man håller den i handen så känner man att det luktar rök. Så att... Ska vi hugga in? Jag tror vi börjar med. Skål! Skål! Alltså jag hade ju förväntningar att den här skulle smaka sjukt mycket senap. För att det finns ju en liten så här senapsglobb här som skrämde mig lite. Men jag kanske tog en tugga från andra änden. För att den smakar lite dressing. Som du tydligen är i den också. Den är ganska mjuk. Klassiker som jag har sagt mycket här. Osten är lite seg alltså på den här. Och få 3 skivor seg ost är inte roligt. Och köttet tycker jag saknar liksom, mitt i alla fall. Det är ganska grått och tråkigt och har typ ingen crust whatsoever. Nej. Så det drar ner ganska mycket för mig i alla fall. Det ser verkligen ut som de började när vi käkade i Finland. Alltså att det ser ut som att det är gammaldags. Alltså riktig cheddarost så att säga som blir det här. Är den tuggig eller? För det ser lite så här... Ja, den är lite seg. Och just som det jag menar, när du också då ska få 3 skivor av den. Blir det ju liksom, det blir extra mycket. Ja. Den här var ganska god faktiskt. Jag vet inte om jag nämnde barbecue-sås, rökig. Men det var ju många sådana liksom detaljer in. Det är en ganska god, söt, rökig smak i det. Det där såg inte gott. Jag fick bara, nu kommer jag in i senapen och det smakar gul senap. Jag fattar. I alla fall, baconet var ganska gott. Det är en ganska god rökig smak i saker och ting. Brödet är lite så här, lite svampigt. Köttet var jättetråkigt, tyvärr. De gjorde reklam för den på menyn om att det här ska komma från en gård i Gränna. Allting, alltså man fattar ju med den typen av marknadsföring, den är ju inte ovanlig. Men det skapar ju förväntningar. Jag är sugen på att byta om du känner dig... Absolut. Du får se om du får senap direkt eller om du får göra som jag får en tugga utan och en med. Det är så här senapsroulette kallar vi det. Det är en bra titel på den här videon kanske. Senapsroulette. Jag kan säga att jag vann direkt. Det smakar jättemycket senap. Grattis Marcus! Nu var de med Open Mic här också, Comedy Club. Nu får vi ju tävla om uppmärksamhet. Ja. Titta på oss! Lite paprika pommes, men av någon anledning kan jag inte sluta äta dem. Nej. Som vi sa, det här är ju kvällens sista burgare. Resans sista burgare. Det har varit en intressant resa. Det har varit roligt att se burgarna här. Och vi har ju ändå känt att burgarna för varje ställe har ju varit unika. Ja. Men har haft sina saker som de behöver jobba på. Ja. Och det är det som är lite roligt med den här typen av städer. Att kommer vi till Göteborg så är det Göteborgsburgare. Kommer vi till Stockholm så är det Stockholmsburgare. Kommer vi till Jönköping eller som Norrköping i tidigare videon så är det unika identiteter på något sätt för varje ställe. Så att även om inte burgarna kanske blow us away så är det ju ändå kul för oss att åka runt och testa och liksom få idéer till saker och ting. Jämföra bröd, jämföra liksom stilar. Ja. Men var tycker ni att vi reser härnäst? Vilka städer ska vi åka till? Är det länder? Vad vill ni att vi gör? Skriv kommentarer, klicka på klockan, följ, likea, allt det där. Ni vet vart ni hittar oss. Vi ses i nästa video. Tja!